till festen varenda en. Det här är Ukulelegubbens podd med Ingvar Holmberg som berättar om hur vi kan få möten med Bibelns Gud och Jesus budskap. Sång till ukulele blir det också. Kom till glädjen i frälsningen. I det här avsnittet av min podd ska vi svara på frågan: varför måste Jesus dö? Och det handlar alltså om påsken. Nästan varenda människa har sett bilderna av Jesus på korset och har säkert också sett korsen i gamla kyrkor där Jesus avbildas uppspikad. Påsken har för oss mer och mer blivit förknippad med godis och festmat och påskris med färggranna fjädrar. Och på skärtorsdagen i påskveckan kommer de gulliga påskkärringarna utklädda och knackar på dörren och kanske delar ut egna teckningar och får godis av oss i husen. Men påsken handlar först och främst om att Jesus led och dog på korset och sen uppstod från döden. Men varför måste Jesus dö? Kan inte kristendom finnas utan talet om Jesus död och korset och blodet? Räcker det inte med hans visdom och etiska regler och kärleksbudet att älska sin medmänniska som man älskar sig själv? Nej, sanningen är den att utan Jesus död så finns inte den riktiga kristendomen. Därför ska jag i det här programmet förklara varför Jesus måste dö. Det viktigaste Jesus gjorde, det viktigaste Jesus gjorde, var inte att födas, var inte att födas, och inte att predika, och inte att predika, eller bota sjuka, eller bota sjuka. Nej, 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 nej. Det viktigaste Jesus gjorde, det viktigaste Jesus gjorde, var att dö på ett kors, var att dö på ett kors. Det viktigaste Jesus gjorde, var inte att födas, var inte att födas, och inte att predika, och inte att predika, eller bota sjuka, eller bota sjuka. Nej, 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 nej. Det viktigaste Jesus gjorde, det viktigaste Jesus gjorde, var att dö på ett kors, var att dö på ett kors. Det viktigaste Jesus gjorde, det viktigaste Jesus gjorde, var inte att födas, var inte att födas, och inte att predika, och inte att predika, eller bota sjuka, eller bota sjuka. Nej, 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 nej. Det viktigaste Jesus gjorde, det viktigaste Jesus gjorde, var att dö på ett kors. Här fick du höra en raspig gammal inspelning från 1970-talet med min barnsång Det viktigaste Jesus gjorde. Och det var ju inte att födas och inte att predika, inte bota sjuka, utan att dö på ett kors. Bibeln berättar om att de första människorna var olydiga mot Gud i Edens lustgård. Det vi kallar syndafallet, som
liksom smittade ner hela skapelsen, jorden och människorna. Så synden finns liksom överallt i tillvaron. Den helige guden kan inte ha gemenskap med synden. Och människan kan inte rena sig själv från synden, lika lite som en människa med smutsiga händer i spegeln kan försöka torka bort en fläck i ansiktet. Och alla offer i Gamla testamentet och i olika religioner, det är egentligen en bön om förlåtelse och att få komma till Gud. De bästa offren, till och med gjorda efter Guds instruktioner i Bibeln, exempelvis påskalammet som har firats i alla år i judafolket. De offren kan bara överskyla, liksom täcka över lite bristfälligt synden i väntan på det fullkomliga offret av en helt och hållet helig människa, Jesus Kristus, som kallas Guds lamm som tar bort världens synd. Och Jesu lära och undervisning, hans föredöme och exemplariska liv, hans helande verksamhet av de sjuka, inget av det räckte för att ge frälsning. Det är bara hans offerdöd som överbryggar klyftan mellan Gud och människa. Här ska du få höra den gamla underbara psalmen Jesus för världen givit sitt liv. Och den här inspelningen med Göran Fristorp tycker jag verkligen passar till de här underbara orden. Jesus för världen givit sitt liv, öppnade ögon, Herre mig giv, mig att förlossa, offrar han sig. Då han på korset dör och för mig, kärlek underbar sann, aldrig har någon älskat som han. Frälst genom honom, lycklig och fri, vill jag hans egen evigt nu bli. Thank you.
Jag vill gärna läsa för dig några bibelord. Petrus, en av Jesu första lärjungar, han har skrivit två brev, och i det första av dem står det så här i första kapitlet: Ni vet ju att det inte var med förgängliga ting som silver eller guld ni blev friköpta från det meningslösa liv ni ärvt från era fäder. Nej, det var med Kristi dyrbara blod, som med blodet av ett lamm utan fel och brist. Han var utsedd redan före världens skapelse, men har nu i dessa sista tider uppenbarats för er skull. Genom honom tror ni på Gud, som har uppväckt honom från de döda och gett honom härlighet, så att er tro och ert hopp står till Gud. Och i kapitel 2 står det så här, det är Petrus som skriver det här också: Han, Jesus, bar våra synder i sin kropp upp på korsets trä, för att vi skulle dö bort från synderna och leva för rättfärdigheten. Genom hans sår är ni helade. Ni var som vilsna får, men nu har ni vänt om till era själars herde och vårdare. Jag vill gärna sjunga en egen sång för dig, Tack för ditt blod, och jag bara ger ett par små kommentarer om texten efter sången. Jesus, Herre Jesus, jag prisar dig. Jesus, Herre Jesus, jag prisar dig. Jag prisar dig. Herre Jesus, jag prisar dig. Jesus, Herre Jesus, jag prisar dig. Jag prisar dig. Dina sår bringar Jesus, jag prisar dig.
jag prisar dig. Ja, i den här sången så tackar jag Jesus för blodet som gavs för vår synd, för Jesus sår som det står i Bibeln gavs för vårt helande. Och jag tackar också Jesus för törnekransen. De grymma soldaterna slog på en krans med vassa långa törnen på hans huvud som en slags ironisk hyllning. Han kallades ju för judarnas kung. Och törnet i Bibeln, det är en symbol för förbannelsen, skadan i hela universum, i hela skapelsen. Det är ju inte någon nästan som inte vet om att jorden är väldigt sjuk och skadad, mycket av människans misstag. Men det finns en skada, en förbannelse över skapelsen. Den kanske yngste av Jesus lärjungar, Johannes, han fick leva väldigt länge. Och i slutet av sitt liv så var han någon tid på fängelseön Patmos i Medelhavet utanför Turkiet. Och hade en syn om himlen och framtiden, och den finns nedtecknad i Bibelns sista bok, Uppenbarelseboken. Och jag vill läsa för dig de här inte helt lättförståeliga texterna, men jag läser ur kapitel 5 lite grann för dig. Och det är Johannes som berättar det här. Och jag såg i högra handen på honom som satt på tronen en bokrulle med skrift på både insidan och utsidan, förseglad med 7 sigill. Och jag såg en väldig ängel som ropade med stark röst: vem är värdig att öppna bokrullen och bryta dess sigill? Men ingen i himlen eller på jorden eller under jorden kunde öppna bokrullen eller se in i den. Och jag grät bittert över att det inte fanns någon som var värdig att öppna bokrullen eller se in i den. Men en av de äldste sa till mig: gråt inte. Se, lejonet av Judas stam, Davids rotskott, har segrat. Han kan öppna bokrullen och dess 7 sigill. Och bokrullen står liksom här för Guds hemligheter och Guds plan. Vem kan vara värdig att öppna detta? Nu läser jag vidare. Och jag såg i mitten mellan tronen och de 4 varelserna och det äldste stod ett lamm som såg ut att ha blivit slaktat. Och lammet gick fram och tog bokrullen ur högra handen på honom som satt på tronen. Och när det tog bokrullen föll de 4 varelserna och de 24 äldste ner inför lammet. Var och en hade en harpa och skålar av guld fulla med rökelse som är de heligas böner. Och de sjöng en ny sång: du är värdig att ta bokrullen och bryta dess sigill, för du har blivit slaktad och med ditt blod har du friköpt människor åt Gud av alla stammar och språk och länder och folk. Du har gjort dem till ett kungarike och till präster åt vår Gud, och de ska regera på jorden. Och jag såg och jag hörde rösten av många änglar runt tronen och varelserna och de äldste
Deras antal var 10 000 gånger 10 000 och 1 000 gånger 1 000, och de sa med stark röst: Lammet som blev slaktat är värdigt att ta emot makten, rikedomen, visheten, kraften, äran, härligheten och lovsången. Ja, det här var läsning ur Uppenbarelseboken. Där vi ser att Jesus, det slaktade lammet, han som dog på korset, han är liksom centrum i hela himlen och i hela universum. Centrum för intresset och lovsången och tillbedjan. All den här lovsången och prakten hänger ju samman med att Jesus inte bara dog, utan att han efter 3 dagar uppstod från döden och besegrade det onda och till och med döden. Men det kommer jag tala mer om i nästa avsnitt av den här podden. Det finns en underbar bok som berättar om det här i sagoform. C.S. Lewis bok i Narnia-serien, Häxan och lejonet heter boken. Om du gillar att läsa kan du låna den boken. Den finns också på film med namnet Berättelsen om Narnia, Häxan och lejonet. Nu ska vi höra en sång som jag tycker mycket om, som hyllar Jesus som gav sitt blod för oss. Birgitta och Svante, ett sångare och musiker duo, de sjunger för oss. Som ger mig styrka från dag till dag. Det står
sträcker sig från det högsta berg. Det når till den djupaste dal. Det blod som ger mig styrka från kristendomen skiljer sig från alla andra religioner och läror genom det här. Det är inte människan som stiger uppåt och blir bättre och bättre och accepterad av Gud. Utan i kristendomen är det Gud själv som i Jesus Kristus stiger ner till människan och tar hennes plats och blir offret och försoningen och fullkomligheten som han sen ger oss som en frälsande klädnad. Mitt råd till dig är att ta emot den där frälsningen. Om du vill kan du göra det genom att be efter mig med samma ord som jag ber. Jag gör lite paus mellan fraserna. Var med om du har lust. Tack Jesus för din kärlek. Tack för att du till och med gav ditt liv på korset. Du gjorde det för att frälsa alla människor. Hjälp mig att förstå det här bättre och bättre. Jag vill gärna ta emot din frälsning som du har gett den som tror. Hör min bön, Jesus. Fräls mig. Amen.